Ni har något så här riktigt konstigt ljud inför kyrkan. Det låter som någon gråter samtidigt som sliter loss bitar av kött. What the... Hur låter det? Välkommen tillbaks hit till efter den här cliffhangern från förra gången då ni precis kört in i en ruinstad. Rykande färsk, och det behöver inte vara så mycket genomgång mer för vi har inga nya spelare, men jag tänkte ni kan förklara lite en tillbakablick vad ni var med om, vad ni kommer ihåg. Jag kommer ihåg att någon spydde. Det var äckligt. Någon verkar vara väldigt känslig för sitt yrke. Jag minns att jag var jättesamarbetsvillig och jätteschysst. Jag är teamplayer. Mm. Och väldigt klökmagad. Nej, men vi stötte ju på en patrull med några tjommar som sköt på oss. Och vi släpade ju in... jag måste ta annan vy. Ska vi aktivera den här vyn? Släppade in Drew i någon buske och så cirklade vi dem. Och när vi hade plockat ut dem och tagit av dem ända ner på kalsongerna så klev det ut en månlandningstant från skogen. Som visade sig vara Jane. Mastodontsjukvården som bara så här, Shazam! Bådade Drew till ja, så det verkar som ingenting hade hänt, va? Ja, hon fixade upp mig helt. Ja, och sen tog vi vårt pick och pack och drog i högsta möjliga hastighet västerut. Och så hittade lite kärnvapenkratrar. Ja, det var väldigt mjukat överallt. Väldigt mycket radioaktivitet tycks det vara, för vi började med dåligt. Och du satt uppe i tornet, var du Henry, va? Så satt där uppe och räknades på dem nedanför. Precis. Gäller att placera sig. Flera av oss mår väl rätt kass, tror jag. Jag har för mig att jag fick sänkt också. Och ja, vi har börjat på dåligt, ja. Ja. Så det är rätt desperat läge nu i måendet. Och minns inte, kom vi fram? Det blev mörkt här för mig, eller? Ja, vi kom precis fram till en byhåla. Så, ja, vi kom in i byn. Yep. I den här Stephen King-byn. Mm. Men det var lite andra saker som hände också, men det kanske vi kan hoppa över ifall... Vad har jag glömt? Ja, dels vi stötte på lite ett par eldstrider har det varit. Men det sa jag ju. Ett par. Beskjutna i slutet. Ja, vi blev beskjutna där med av ryssar. Det var ett 10-tal infanteriryssar som sköt mot oss. Men som vi bara körde förbi. Ja, de var så lama så vi glömde bort dem. Det kan vara bra att fly ibland också. Vi har precis blivit beskjutna av dem och kommit fram till den här lilla byn där vi sökte ett garage. Det var liksom vårt huvudsyfte, att hitta ett garage och laga bilen. Och i den här byn som vi precis har kommit in i, som vi inte vet vad den heter, så ser vi en stor kyrka i mitten av byn. Och till höger hade vi en mack av något slag, eller affär av något slag med bombad fasad. Vi kan ta upp den här nu. Det är ju den byggnaden där nere som jag menar då. Hur är nu Ja, vi ser kanske ut här lite så ni ser lite mer. Dålig upplösning. Ännu mer. Så där. Vi borde alla kunna se hela kartan där. Så, ni kör in när det börjar skymma till det här. Ni misslyckas med ett spejarslag här också, så att ni upptäcker det först när ni är inne i byn, mer eller mindre. Och det stänker fortfarande, det pyr fortfarande de här nedbrända ruiner som ni ser framför er. Och det
luktar bränt, alla möjliga bränd plast och brända hus och diverse saker. Det sticker i näsan och det är svårt att både andas och titta här för att det är rätt frän doft och rök i luften. Solen är på väg ner och ni puttrar in här västerifrån här då. Finns det någon skylt som säger vad det här är för samhälle? De är nedtagna alla skyltar så att ni får fråga er fram i så fall. Men det ser ut att vara en del hela hus. Alla är inte helt nedbrända. Vad ni kan se här hittills. Ja. Ratten ner. Ja, det är väl fortfarande jag som sitter bakom ratten, va? Jajamän. Ja. Avpausar du så börjar jag flytta bilen. Så. Vilka var det som var kass? Henry, du höll på att spydde, va? Okej. Ja. Drew och Jane, ta er försiktigt in i det huset här söder om oss och kolla om det är säkert. Okej. Henry, är du pigg nog att sitta vid kanontornet? Ja, det ska de kunna klara av. Detta då, så har jag motorn på så vi kan åka om det är något. Det är ett par sandsäcksbarrikader här. Och det ser ut som att det varit ett bibliotek. Med ett par nedvälta hyllor och sånt. Är barrikaderna i hålet in i byggnaden? Ja, i hålet, precis i hålet där. Okej. Och det är en massa skotthål på de här bokhyllorna här. Vi ser att det är lite rörelse där inne. Det verkar vara folk inne i byggnaden. Jag slår av bilen. Motorn. Och kliver ut. Jane. Drew. Ja. Kom. Vi kliver ut. Okej. Inte ett steg till. Vilka är ni? Det är någon kvinna som talar till er. Där inifrån. Jag tar fram mitt vapen där bakom motorblocket utan att det syns. Jag kliver ut och håller upp händerna då. Du håller upp dina händer eller? Vad sa du? Ja, jag håller upp händerna. Jag har klivit ut men jag gömmer mig. Henry, var försiktig. Var beredd på... Ja, kom ut med händerna över huvudet. Hallå! Vilka är ni? Ja, kom ut allihop så vi kan se er innan vi pratar. Sitt kvar, Henry. Vad är det för accent? Vad sa du? Vad är det för accent? Är det brittiskt? Det är svensk. Eller amerikanskt? Svensk brytning. Svenskt. Tydlig svensk brytning. Jane, kommer du fram? Hur Vad ska många jag kan man se göra? där inne? Ska bara komma fram. Ja, precis. Visa hur fredliga vi Ni är. har bakom er. Bortanför ruinen nordöst. Tittar. Ha det därifrån! Kom hit istället! Shit. Har du verktyg? Ropar jag eller viskar tillbaka. Ja, vi har verktyg, men... De har verktyg, Drew. Det behöver det! Ja, De ljuger för er! med i bilen igen. Hallå, vem är det du pratar med där borta? Jag är förvirrad. Vem ska du prata med? In! In i bilen! Jag hoppar in i bilen. Drew och Jane, ni ska ta kontakt med dem där och ta reda på vilka det är. Ja, men det är Skryt några iväg. där borta. Ta reda på vilka de är. Vi är beredda här bakom. Gå ut igen nu, var inte rädd, Jane. Hjälp nu din vän Drew. Ja, men han sa ju att jag skulle hoppa in. Följ order. Gå ut till Drew. Ett skott avlossas på marken. Framför er. Varifrån? Se det som en varning här nu. Gå ut här nu. Är det inifrån butiken eller? Inifrån biblioteket.
Bra, jag öppnar eld. Du öppnar eld med Ja. Kulsprutan. Skydd! rakt Jag tar upp in. mitt vapen på motorhuven och försöker hitta någonting som jag kan ta sikte på. Ja visst. Då får vi väl slå initiativ då. För Farao. Okej. Det hoppas slippa det här, men okej. Vad då ska jag skjuter på oss? Alltså Henry, du får släppa ut höjs det. mina ögon för varje gång. Trigger Henry. Henry drar vi vid hit då. Men Henry ska ju inte ha militärutbildning liksom. Han, eller som har militärbakgrund. Shit, vad Han mycket. liksom... Ja, just det. Kan vi inte sätta ut alla som är utanför? Ja, det kan jag släppa ut allihop. Alltså, varför är jag så långt bort ifrån bilen? Det vill jag inte vara. Jag är också lite osäker på vad vi är exakt. Vi är framför. Ja, jag tänkte mig nog att ni gick liksom något steg framåt. Ja, liksom. det är någon har väl gått om ni inte backar tillbaka i bilen, eller? Jag kommer ju Men jag kasta tänkte mig. annars är det mest symboliskt för att ni ska kunna slå era slag. För att det funkar inte att bara bilen är tydligen. Man skjuter inte varningsskott mot Trigger Henry. Nej. Jag inte när han har en kommendör som triggar honom. Så får ni slå rulla initiativ. Så, Alltså, så möjligt då eller har så alla Jane. Grattis! är jag först. Du är etta, men det är ändå en som skjuter först, lite oförväntades, som borde vara Ja. först, tänker jag. Henry. Yes. Så Henry arbetar vi oss ner till. Där. Och då slår väl du då? Du ser ju inte, du bara brassar in där. Ja, har vi några plus eller minus? Ja, det är ju solnedgång -1 tycker jag i alla fall. Det är på kort avstånd ändå, så Yes. garanterat. Räckvidd är 15 på den här, så 15 rutor då den innan det börjar bli medium. Ja, det blir säkert bra. Titta där, fick jag ett skott. Men det träffar inte. Däremot, så eftersom det är en patron så blir det en nedhållande eld och det är väl egentligen det du är ute efter eftersom du siktar på någon. Ja. Så då kommer de bli tvungna att slå stridsvana. Det står en tärning till. Yes. Och nästa aktör här i den här raddan, om vi går vidare på det här. Jane. Jag kastar mig i skydd. Ja. Du kan gå 2 rutor eller per handling. Du har 2 stycken, en snabb och en långsam handling. Var hörde jag rösten komma ifrån? Den där andra. Det är upp till höger här. Där. Upp till Det är frågan höger. om, kan jag gömma mig här och få skydd både från dem och dem? Ja, du kan springa in i ruinen. Där är ett bra ställe att gömma sig. Ja, precis. Det räcker en snabb handling så kan du ändå skjuta annars eller göra något annat. Annars får du gå 4 rutor totalt. Jag vill mer positionera mig strategiskt så att jag kan faktiskt hålla koll på dem här uppe så inte de försöker beskjuta oss också. Du kan göra Overwatch. Jag har ingen aning vad det skulle heta på svenska. Men det är alltså man sparar sin handling tills den behövs liksom, för att besvara eller till någon gör någonting. Ja. Men jag kan fortfarande springa i skydd och sen göra en Overwatch då. Ja, det tror jag. Då gör jag det. Gör det. Sätt mig. Typ. Du får dra den. Ja. Så. Sådär. Och sen så är det nästa person till rakning i Dirtman då. Ja, fråga, vad en kommendering, är det en lång eller kort handling? Kommendering, alltså skrika saker är gratis. Om det är korta Ja. fraser. Mm. Måste se vad du heter. Drew. Cirkulera på västersidan. Och sen skjuter jag. Okej. Ja. Ska du sikta snabbt innan då så att du får plus minus 0 på... Ska jag. Men du får ändå -1 för att det är skymning då. Och sen skjuter jag då bara... Yes. Slå. Sådär. Rätt i bröstet. Men då så får jag slå här. Vad har den för någon stackare? Torso. Okej. Han faller ner.
Han ser inte allt för glad ut. Heart impaled? Nej. Spännande. Men så tar vi nästa här då. Mantelrakning. Logiska är vi skjuter tillbaks på den som körde på dig där. Henry. Va? Tycker de är helt elaka här. Känns som det enda rätta. Se där. 2 träffar i armarna. Tycker de är helt elakt här. Han skjuter ner båda dina armar där faktiskt. När du står och håller kulsprutan. Och du får... Har du något skydd där? Det har du ju inte för armarna. Tror jag inte. Så att du får 4 skador rakt av. Va? Aj. Och du går ner. Ja, borde jag göra. Jag tar hand om det sen. Borde vara en krit eller någonting, va? Nej, det är 2 olika träffar. Ja, okej. Ja, men då har jag har en hälsa kvar då. Men har du 5? Ja. Oj. Okej. Enligt, i alla fall enligt mitt formulär. Ja, det var imponerande. Jag tror det är många som har 3 bara. Jag vet hur de... Nej, men det står det så har det räknats ut automatiskt så att det är korrekt. Ja. Men då är nästa man, då kör vi och skjuter den här på Frank som sköter. Där brassar också iväg. Just det, man ska komma ut minuset. Ja, du blir beskjuten på. Det verkar inte träffa, men det duggar rätt runt omkring dig. Du får slå en stridsvana, Frank. Det får du också göra förresten, du som blir skjuten först. Vilket skydd får vi av fordonet? Ja, det är fordon som tar skada ifall det träffar delar som ni är beräknat. Så att det tänkte underdelen... Ja. Nej! Oh no. Det kan vi inte pressa heller. Ja. Du är nykräkt också så det är klart att du får panik. Ja, just det. Det Det här också. med att få armarna bortskjutna det är ingenting, men du har ju kräkts också. Ja. Eller hur, Jay? Nej, men du stänger det på marken då. Ta en stress automatiskt direkt. Och Eller jag hoppar väl ner från kanontornet. Ja, det gör du. Du stänger ner så långt ner du kan och gömmer dig. Vad gör du, Henry? Och du förlorar alla dina kommande handlingar. Okej. Alla? Ja, men jag vill... Är han obrukbar i resten av striden? Nej, nästa runda. Ja. Jag måste plåstra om mig lite. Det är dags för henne och hon skjuter på Dirtman igen. Den andra är nedslängd. Där står vi på. I benen, men det är okej, den stackars jeepen som tar skada. Som får ont. Ja. Det var ju anledningen till att vi var här. Det var ju att laga cancer. Hoppas att vi hinner innan den är helt perforerad. Ja, den är rätt argad här nu. James och Drews uppdrag just nu har försvårats en aning. Nej, vi ska väl bara göra lättare för er. Jävla trigger Henry. Kollade skador på ett fordon. Component damage. Okej. Det står en T10 för den stackars cancern då. Ska jag göra det som kör eller? Vänta lite, vänta innan ni slår det förresten. If not all damage is negate, det är det inte, det är shot. Och då kan ni ta upp cancer om det har något skydd? Eller vad det är för någonting inbyggt i den? Se här, pansarfront 3, bak 3. Sida? 0. Är det ingenting på sidan? Nej. Okej. Ja, Ser du det? Han noll. Tack för den. Ja, jag ska slå eller? Ja, slå ett T10. Frågan var det bra eller dåligt? 6. Okej. Ja, men det sätter sig i external storage driver. Ja, men det är sidodörren här då. Precis. Så. Det var inte riktigt. Men det tar skada vi har gjort. Jag har sänkt ner det. Det blir bara lite mer luftkonditionering i den. Yes.
Och då är nästa person... Drew hade redan... Nej, Drew har inte kört. Nej. Så. Okej. Jag ska ju springa hit då. Du springer dit. Okej. Kan man göra någon form av Overwatch också sen då, eller? Ja, det kan jag. Känns lite att du överger ett sjunkande skepp, men... Jag följer Tycker du? order. Kan jag säga så? Sådär. Och då är det en till där inifrån. Vad skjuter han på? Ni har faktiskt reträtt där inifrån. Ska vi överge Konrad? Ja, reträtt! Så är det en massa dunsar och de två som är kvar beger sig iväg där. Ny stridsrunda. Jane, vad gör du? Nej, men jag försöker spana upp här. Eftersom de har ropat reträtt där nere så vill jag spana upp här. I buskarna. Var det därifrån? Var det inte härifrån? Ja, det frankade med. Jaha, jag tyckte du pekade här. Jag fattar det som att... Precis, det är Frank och Patrik Bengtsson därifrån. Jaha, Dit du sprang. Jag har inte sett någonting när jag typ står här då. Ja, du vill ju titta mer noggrant ska du göra det. Ja, jag har ju tittat här förra rundan. Det var ju jättedumt. Jag tror jag tror när jag blickade ner mot biblioteket eftersom det var strid där primärt. Ja, men jag försökte ju vara lite hålla koll här eftersom det blev beskjutet här. Nej, men du hörde ju varifrån det kom så att du tittade dit uppåt. Du ser en liten hukad flur där på andra sidan ruinen. Ja. Upp med händerna, säger jag och drar min... Jag är på er sida! Ja, kom hit på min sida med händerna upp i luften. Men de skjuter, jag kan inte gå hit. Ja, men det är reträtt nu. Kom hit nu, vi är i skydd här för bövelen. Kom fram. För bövelen. Kanske då. Kanske. Smyg hit. Jag måste imponera nu. Kom hit nu frivilligt. Okej. Han kommer fram där. Han kommer fram till dig. Sådär. Ja, är personen beväpnad? Nej. Han har en lång rock. Näsa. Rätt kort och lite hukad. Och det är också svensk brytning. Ja, men händerna bakom huvudet där. Och så står vi här i skydd. Och sen så går vi fram till de andra. Och så bara är du samvetsvill och berätta allting. Det känner vi båda på. Men varför behandlar du mig så här? Nej, men alltså... Vi är glada att ni är här. Allihop är glada att ni är här. Ja, men det är lite bara temporära tuffa tag. Alltså, typ good cop, bad cop, du vet. Fast vi är båda good här just nu. Men jag ska agera lite bad, eller lite tuff. Okej? Får vi storma nu, eller? Innan... Ja, när hon var väl babbla klart. Jag kan köra vidare. Dirtman, din tur att agera då. Återigen, order. Storma då! Och sen börjar jag lubba. Försöker hitta någon vägg här eller någonting som jag kan liksom ta täckning vid. Du springer förbi hela öppningen först, eller är det meningen det? Eller ska du sätta vid första väggen? Alltså så här tänker jag att jag springer. Är det inte bättre att springa till det här hörnet här? Ja, men alltså jag vill springa långt. Så att ni får fri ingång. Jag vill liksom, ser du min mus? Jag vill springa liksom ner så att jag får en överblick av om de är kvar här liksom. Och sen beroende på vad jag ser när jag liksom lubbar fram här så vill jag använda min andra runda till någonting.
Eller min korta runda blir det då. Ja. Ni ser ett par piper fortfarande. Eller du ser det. Ja. Jag förstår inte. Förbi de här stora bokhyllorna. Piper från vapen. Jag ser att det sitter människor här inne. Bakom. Och pekar ja, precis. Ut. Ja. Ger! Skriker jag då. Och så... sträcker jag handen efter min handgranat. Så pass. Mm. Ja, du får inget svar från dem. Är det du gör den rundan? Ja, hinner jag så mycket mer? Nej. Nej. Om du inte så kasta granaten. Nej. Jag liksom har handen på sprinten liksom. Ja. Och så kommer jag på att jag måste kolla så att jag verkligen har en handgranat. Ja. Ja, du skjuter om hela tiden. Du verkar trovärdig i alla fall. Ja. Jo, jag har den. Ja. I nästa persons runda så kommer det däremot fram en granat. Jämte dig. Och börjar pysa. Sen hör ni mer steg och klammer där bakom. Pyser den som i rökgranat eller som i... Ja, rökgranat. Och sen ser du inte längre några piper där borta. Och det börjar rätt snabbt tätna den där röken. Drew, din tur. Okej. Är det en dörr här på baksidan? Ja, ni ser de markeringar. Nej, här ser jag en markering. Ja, men det är förmodligen för det du har skugga där på din sida. Okay. Ja, just det. Ja, jag täcker den dörren. Mm. Så att jag fortsätter overwatcha. Yes. Och då så nästa Henry. Ja. Kunde jag agera den rundan när jag ska ligga och blöda fortfarande? Nej, du får inte agera när precis, förlåt. Nej. Du ligger och blöder och piper. Nej, jag bara blöder. Piper i hunden. Jane igen. Fan, orden var storma, men... ja, han ger order ibland den här. Storma. Dirty man. Fan gör jag nu? Jag kan ju inte lämna honom ifall han är lömsk. Jag funderar på att... Nej men du... Ja men kom här, kom efter mig. Vi... Kom här. Nej, där. Hur långt kunde jag gå? 4 totalt. Sen kan du slå 2 slag för att springa också ifall du skulle vilja det. Nej, men jag kan ju tänka mig att ta mig ner hit i alla fall. Och hålla koll. Jag täcker Dirtmans rygg. Men min fånge får ju följa efter. Fånge, situationstecken. Du sliter fången i nacken och bara trycker den framför dig, eller? Nej, jag säger kom här, kom. Ja, du säger det, men han duckar iväg och försvinner. Nej, skakar du på kakburken också så här? Ja. Kom så får du godis. Har jag gått 2 rutor? Ja, jag tror det. Och det är en till ruta, eller? Du trycker på den lilla... Du får gå 20 meter nämligen. Per 40 meter får du gå totalt innan du börjar springa. Aha, och det har jag inte gjort. Nej, men då... storma kan ju kanske vara upp till tolkning. Men jag tycker att jag kanske ska storma liksom bakvägen här in under och så komma hit ifall någon springer ut här. Så typ nej. Kollidera med minst en vägg. Tanken är att jag ska stå där mellan husen. Ja, men det gör du nu. Jag kunde inte stå med Vänta figuren lite där. nu. Nu har det gått 1, 2 dit.
1, 2 dit. Och nu får du slå för att springa för att komma dit. Slå ett slag för flyttning. Jaha. Men vänta lite, för att det blir bara en tärning för. Nej. Hade du inte rörligt alls? Nej. Okay. Men jag har i smidighet. Får du slå det en gång till eftersom du flyttade 2 handlingar. Ska jag slå rörlighet en gång till? Yes. Ja, du kan flytta en ruta till. Så du stod där uppe 1, 2, 3, 4. Du kommer dit bara tyvärr. Ja, okej. Så, nästa person. Ja, där hade vi. Så, Dirtman. Vad är Dirtman mitt i all rök här nu? Tonar sig. Du menar att det är jag igen redan? Ja. Jag tar faktiskt på mig gasmasken. Skyddsmasken. Och du har med dig den? Ja, det har jag. Vi hade ju dem på oss när vi åkte hit. Det var ju massa radioaktivitet och då tog vi på oss dem. Så den är absolut med. Det har jag säkert i pannan till och med. Okej. Innan jag drar ner den över munnen för att skydda mig mot röken eller vidriga röken där vid, så skriker jag: kom ut med huvudet över händerna. Händerna över huvudet! Det är ingen som kommer ut därifrån. Inget svar. Så du sitter kvar där, eller? Får jag göra mer saker? Jag skriker gratis som sagt. Jaha. Nej men... jag drar ett skott. Jag tar och drar en salva bara på måfå rakt in. Jag bara sträcker in handen och bara... Så här. Utan att titta. Okej. Ja, gödsla med ammunition. Så. Men då får du lägga till lite ammotärningar också om det ska bli... Jajamän. Jag gör 2. Ja. 2, då satte du bara en tärning, va? Ja. Men det är ju ändå 6 skott. Så att det blir bra effekt. Ja. Det brappar lite här. Ja, det är ju chocken jag vill åt liksom. Det verkar det vara klenare här inne. Ja. Yes. Då har vi Drew. Vad gör du? Det är ingen som kommer ut där. Jag ligger kvar Overwatch. Okej, Overwatch. Det blir ett 40K-spel här nästan. Henry kommer till sans lite. Ja. Nej, men jag tar väl och kravlar mig ur bilen och så tar vi oss så vi kan kika in. Det är fortfarande rätt tätt rök. Det är bara gått typ 10 sekunder sedan. Ja. Ja, men vi smyger precis in runt hörnet där. Så ser vi om vi ser någonting i röken. Nej, du ser knappt handen framför det här i den här röken. Okej. Ja, jag smyger sakta. Yes. Ja, du famlar här i röken så du bramlar över en del så här. Ja, jag tänker jag typ kryper på marken så mycket jag kan. Ja. Hålla mig låg. Och då är väldigt ont i arm. Som sagt. Ja, jo. Ja. Men de är brukbara. Men så länge vi kör på dem här. Skam den som ger sig. Det är ingen krit på dem än så länge i alla fall. Nästa person här då är Jane. Vad ser jag här när jag kommer hit? Ser du skogsbryn? Ingenting här. Det står en dörr öppen på vid gavel här. Men du har svårt att se det. Jag flyttar fram den lite så du ser den. Så, där är dörren. Den står öppen. Så.
Den är så öppen. Så det är frågan om folk kan ha sprungit. Är det hur tätt inpå kommer skog? Ja, det är här nedanför här. Eller skogsbryn. Här. Precis vid gränsen eller? Ja. Då kan de ju ha hunnit ha sprungit där då. Så vad jag egentligen vill är kanske att springa precis innanför skogsbrynet. Så att jag är i skydd. Om det skulle vara så att de springer ut från dörren så vill inte jag springa helt öppet här. Okej. Så att jag är lite täckt av träd. Ja, du har ju bättre skydd bakom stenen här i klippan. Ja, men vi skulle ju storma. Okej, du. Ja, du, 2 hit kommer du. Men då är du inte så skyddad av skog direkt. Nej, men jag ska ju springa i skogsbrynet. Du kan slå 2 rörlighet igen. Det är jätteroligt att du har givit oss världens största karta att spela på och vi väljer att springa på utkanten. Och slå det en gång till. Nej, du kommer bara 1, 2, 3, 4. Ja, dit du står. Precis. Ja. Här är det svarta. Du står rätt öppet där. Nej, det var ju inte meningen. Ja, men du kommer inte fram till det trädet du tänkte ställa dig. Jag kan ju väl jag stod ju här och så kunde jag ju snedda så lite. Ja, du går lite mer sneddat ner där så står du vid trädet. Du skulle varit mera med på de här orienteringslektionerna på gympa. I militären. Nej, jag sket i det. Jag mutade andra till att stämpla åt mig. Yes. Då är det Dirtman. Ja, men igen, jag tycker jag gör det hela tiden. Ja, det var snabba 5 sekunders runda. Ja, nej, men då tar jag väl mig ner till den här dörren här nere och så forcerar den. Ja, jag tror inte den är låst. Du öppnar den där så. In med Blazing Guns. Är jättetrigger-happy om jag ser något förutom... det är fortfarande väldigt med rök. Den fyller ju den här lokalen, röken och en bit utanför. Ja, du ser en hand framför dig. Har du? Du ser en arm framför dig, typ din egen arm. Jaha, okej. Ja. Nej, men då... Det är någon pryl här. Så jag försöker ta täckning här. Det är taket. Är det taket? Jaha. Jag tror det var inne i byggnaden. Om det finns något bord eller någon hylla eller någonting som jag kan ta betäckning bakom tills röken har skingrat sig lite, så trycker jag där då. Jag slår av det här end combat här. För att vi kommer få vänta rätt länge innan röken skingrar sig. I alla fall i stridsrunder räknat. Efter ett tag så kommer det fram lite folk till er. I alla fall från andra sidan här. När röken håller på att skingra sig. Var andra sidan? Alltså här borta? Från österifrån, högerifrån. Ja. Det är massa folksål så här. Åh, tack! Åh, ni skrämde bort dem! Tack! Modiga soldater! Det är så ett gäng civila här. Medic! Ignorera dem lite sådär så att de får se oss in action. Medic! Det är med Medic svarar då kanske. Hör jag han ropa? Man down! Medic! Jag kommer! Ja, det är bara hjälp honom. Ta honom till bilen och vårda honom. Jag höll ställningarna där bak. Alltså bakvägen. De flydde ditåt. Var tyst och gör ditt jobb bara. Hej på er, befolkning. Vilka är ni? Ja, ställde ni de jobbiga frågorna här igen. Drew? Ja. Sök igenom byggnaden.
Medan jag pratar med de här tjommarna. Okej, ja, om du säger så, Dirtman, om du säger så. Har jag någon modifierare på... Men vänta lite. Kan du fråga dem om det här... Ni får gå och söka igenom. Jag kan kolla vad det är ni hittar sen snart. Skinscatburg? Något sådant, ja. Ja, jag kan fråga om det är Skinscatburg. Ni kommer till Palahöjden. Hela höjden? Ja. Välkomna. Ni är jättevälkomna. Ni kom precis i rätta tid. Jag har utsatts av de hemska förövarna. Ta emot våra gåvor här. Det kommer nybakade bröd till er. Ja, tack. Vi skulle behöva lite hjälp med... nu har jag börjat bryta på någon dialekt. Någon hjälp med att laga våra bil. Vårat fordon. Kan ni hjälpa oss med det? Ja, det har vi säkert. Har ni mekanik här i byn? Oh ja, vi har duktiga ingenjörer här i byn. Bra. Säg till dem att vi behöver hjälp. Vi är ute på ett uppdrag för att rädda er från Ryssland. Har ni sett någon fiende på sistone? Ja, vi har varit väl ansatta av olika attentat här. Vi har också dolt med vatten. Här. Vi har också dolt med vatten. Kan ni hjälpa oss med vatten? Och kanske lite ni ska nog hundmat. inte dricka vattnet. Det verkar vara farligt här, förgiftat. Har ni inget vi har bättre saker än att hålla upp ett par flaskor med buteljerade. Vi kan ta en sån, men inte mera. Vi är ute i tjänst. Vi får inte vara för mycket right on titan. Jag förstår. Då slår jag en blick mot den där Jane och tänker det bäst jag håller undan här från henne. Hur går det, Drew? Hittar du något? Ja, vi ska se. Det ligger en död kropp här, tror jag. Ja, det är det. Det är the brains blown out på den här stacken. Det behöver du inte berätta, den har jag fixat. Den är hard impale var det, precis. Ja. Det är bara att se om han har något på sig. Bra. De sa någonting om en kamera också. Kolla om du hittar kameran. Ja. Får söka runt här inne. Är ni här i byn? Det här vad sa du det hette? Palahöjden. Vad ligger närmaste by? Stora samhälle? Skriv upp det så jag kommer ihåg det här själv här nu. Vad ligger närmaste stora samhälle? Det skulle vara Filipstad i så fall. Okej. Vet ni någonting om det finns någon fiende där? Vänta lite så jag inte ljuger för det här. Stora samhälle. Ja, Ludvika kanske. Ludvika, okej. Har ni någon information om Ryssland har tagit den? Vi är rätt avskurna här ute. Har ni en radio? Nej, okej. Men skulle ni kunna hjälpa oss att laga våran bil och husera oss över natten så kan vi, för vi har knappast sovit någonting på en vecka och är hungriga och törstiga. Vi överlever flytt till kyrkan uppe på höjden, men ni skulle kunna ta något av... Det finns ett par hus här nedanför som verkar oskadade fortfarande. Finns det något hus som är lätt att försvara? Det blir lättare eller svårare att försvara än andra, men annars... Jag tycker kyrkan låter bra. Vi flyttar in hos er i natt. Det blir jättebra. Och ta fram lite vatten för att våran hund är jättetörstig. Vi har tyvärr inget vatten. Men det måste ni fixa, annars kommer ni ju törsta ihjäl. Så ni måste ju skaffa vatten, det förstår du. Ja, vi förstår det. Mycket väl. Man måste dricka vatten varje dag, annars så blir man alldeles desillusionerad. Ja.
10-tal. Okej, är det några gamla och sjuka? Ja, vi är rätt skadade allihop, de som har överlevt här. Vad är det med er? Ja, det är längre tid så har vi varit ansatt av rövare och olika attentat här. Men det är så där kan ni inte ha det. Ni måste ju försvara er, förstår du. Vi ska hjälpa er och ge er lite tips på hur man... beskydd. Om ni låter oss vara i er kyrka över natten så ska vi försöka ge er lite tips i hur ni kan försvara er. Blir det bra? Ja, jättegärna. Ja. Men det är ju den där ingenjören. Skicka honom på våra bil här. Vi måste ha den bra. Vi måste få den att fungera för att det är vår bästa vän. Han heter Cancer. Va? Vad sa du? Ja, precis. Bara fixa. Okej. Ja, inte nu på natten blir det svårt, men vi väntar till morgonen kan vi göra. Börja jobba på det. Ja, men vi måste ha bråttom härifrån. Vi kan inte vänta men morgon. Vi har inget ljus så... Nej, men vi har nog en ficklampa eller någonting. Det ordnar sig. Ni hade inte det sist, så att jag tror inte ni har det fortfarande. Ta hit den där ingenjören nu. Nu är det bråttom här. Alltså, Ryssland är överallt. Vi måste kunna röra oss. Om ni vill att vi ska kunna rädda er från de där onda bastards så måste ni fixa denna nu. Hela kriget består av att den här bilen fungerar imorgon bitti, okej? Okej, ja visst. Ni har chans att bli hjältar här nu, kom igen. Okej. Bra. Visst. Ni drar upp till kyrkan där, eller? Nej, jag ska gå igenom huset här först bara och vad det fick. Ja, det väntar ut röken här. Han Medika först, alltså hon håller på att laga dem. Ja, just det. Slå medroll på den stackaren innan du... Ja, ska jag bara trycka igen mod plus 1 i mod då? Ja. Vård? Okay. Nej, jag hade inte vård. Jo, jag har vård. Det. Ja. Men du kan pusha slaget också. Du fick en träff. Ska du pusha? Pressa. Ja, det blir 2. Hurray! Då får han 2 tillbaks i alla fall. Ja, men 2 då. Det var ju bra. Yes. Ja. Jag kanske... Ska jag ta bort här på... Du känner att du fortfarande... Det är svårt att använda dina armar ändå. Fullt ut. Men de är bättre. Ja. Kelanka-plåster hjälper det mesta. Förbandet, ja precis. Salvekvick. Bra skit. Ja. Bamseplåster. Medan han håller på och rotar in i huset där så frågar jag de här byborna. Vet ni om det är några minor här i huset? Eller här i byn? Vi vet i byn, men det är det här huset så fall de har tagit över ifall det är i biblioteket om det de har gjort någonting men med det. Är det några minor här på gatan eller kan vi köra upp till kyrkan utan problem? Eller verkstaden? Var har ni verkstaden? Det borde ni kunna göra. Vi har ingen verkstad riktigt kvar. Nej, den har brunnit ner. Ja, men var är ingenjören med sina verktyg då? Han ligger nog i sover i kyrkan tror jag. Ja, vi åker dit. Okej, men vi kommer snart. Drew, hur går det? Ta på dig skyddsmasken och gå in. Sök. Jag håller på här. Ska jag komma och blåsa åt dig eller? Nej, det är lugnt. Det verkar ligga något här kanske. Du får väl slå en... vad är det där? Spana. Okej. Bara straight up. Yes. När det har skingrat sig, jag antar att du gör det medan röken ligger. Nej, jag väntar ju tills det har skingrat sig. Så där ja. Det är lite läskigt det här, men du plockade där... Han har en k-pist på sig här. Han som ligger död här. Ja. Och han har en flaska vatten och en snickerskaka.
ta det. Hårdvaluta. Och ammunition till k-pisten då. Han inte skjuta någonting ens, tror jag inte, innan du sköt ner honom. Men sen så hittade du också att han har en större rund platt sten som det inristat ett typ något kryss i. Okej. Rätt djupt inristat. Ser ut som ett kryss. En sten. Så här stor, typ. Okej. Den har han på sig. Jag tar den med då. Hur går det? Hittar du något där inne? Behöver du hjälp eller? Det ligger en hel del saker här, ja. Behöver du en k-pist? Vi tar med den. Lägg den i bilen så länge, så kanske antingen så tar någon av oss den, eller så får vi lämna den till de här byborna så de kan försvara sig. Ja. Lägger jag in saker själv eller? Ska vi åka upp till... Är ni klara? Ni har hur ju mår bara du? släppa in på karaktärsbladet. Det är smidigt om ni kan göra det själv. Ja, okej. Hur mår du nu, Henry? Orkar du åka upp till kyrkan? De har sagt att vi får bo där över natten. Det är inga problem. Då tar vi väl och åker upp med dem då. Då så. Då kör vi iväg med bilen här. Och ni flyttar själva. Ja. Mycket vatten var det. Mycket vatten, det var en flaska. En typ mineralflaska. En ranson. Jag sitter fast. Vilken fin liten kyrka ni har. Bor ni här ute på gården? Vi måste tyvärr be lägga av vapen här i förstugan här. Man får inte ta det in går det. inte. Nu har vi räddat er. Vi tar inte nej. Det är ovillkorligen. Nu är det så här, va? Vem är du förresten? Hej, mitt namn är Dirtman. Vem är du? Den äldre kvinnan som säger det som... Och du har inget namn? Någon silvrig rundplatt amulett runt halsen. Do you speak English? Det verkar inte konstigt nog vara kors. Hon pratar engelska. Och ditt namn är? Engelska. Sara. Hur så? Sarah. Nu är det så här att vi har krigat med Ryssland jättehårt, jättemycket, och du säger till oss och lägger för oss våra vapen, så nu går jag in här. Nej. Stoppa honom! Det är folk som slänger sig mot dig. Vad hinner jag se när jag öppnar dörren liksom? Jag öppnar då till eller vad det heter nu, den här salen där då. Och då springer folk mot dig. Jag kommer inte så långt, eller hinner jag in, eller? Du hinner in i förstugan här. Jaha, det är ett förrum där. Ja, det är där hon sa att du skulle lägga av det vapnen. Jaha, inne? Ja, i förrummet. Jaha, tror de vägrar släppa in oss? Nej, hon sa att du skulle säga av vapnen i förrummet. Om jag slår upp, eller vad heter det? Jag kan inte så mycket sådana. Nej, skit det. Jag slog ändå upp dörren, så jag hoppas att jag får en skymt av vad de har för något inne i stora kyrkan liksom. Lite som de bor ute på gården liksom. Nej, det är en massa sängar och sånt där inne i själva huvudsalen. Okej. Inget skumt sådär i första anblick. Slå en spana, om det är det du är ute efter. Jag är ute efter ja, skumt. Ja. Spana, okej, där. Okej, ja, det blir lyckat. Ja, det skumma är att förutom hon prästen eller vad det var, inte har något kors på sig och ingen sån här traditionella förutom kåpan.
så finns det inget kors här inne heller. Det finns ingen Jesus av bild. Det verkar ha funnits en på väggen längst bort, men den är nerriven. Det är hål kvar på väggen. Däremot så sitter det uppe nu rätt stora tillverkade järnrörsaktiga så här som är stora halvfärdiga cirklar, ser ut som stora cirklar, och så går de isär så här ner till i kors. Hänger uppe. Och du visar inte den där stenen, så jag har ingen kännedom om den. Jag har lagt den i bilen. Ja, men du har inte pratat om det? Så. Nej, inte än. Nej, men jag backar väl undan lite då och... Okej, vad heter du? Sarah? Ja, Sarah. Varför... vi var ju överens om att vi skulle få bo här i natt. Varför får vi inte komma in? Ni får jättegärna bo här. Men vi kan inte släppa in vapen in i det heligaste här. Men låt mig fråga nu. Ni säger att ni har problem med rövare och banditer? Ja, det är på grund av det här som vi överhuvudtaget har den här säkrade platsen. Vi måste följa våra koder och våra principer. Annars så har vi ingenting kvar längre. Ja, men... ville ni ha hjälp att försvara er, eller? Jättegärna, ja. Det hur ska vi kunna försvara er om den här platsen är säkrad. Den behövs egentligen inte försvaras. Så du menar att rövare, de kommer inte ta er kyrka? Nej. Nej, okej. Men då gör vi så här. Då tar du hit den där ingenjören. Ja, den här står här ute. Han har börjat mecka ner bil. Ni har börjat klara order hela tiden, så att han börjat arbeta. Skulle ni kunna bjuda oss på lite mat då? Ni hade ju mat. Ja, självklart. Vi har en massa nybakade bröd. Ja, jättegott. Ja, tack. Och så inte bjuda mina de här på för mycket sånt där starkt. Bara en liten. Ni tar en hutt, eller? Ja, det är klart. Den där banditen hade en sten med ett inristat kors i. Ja. Eller det är inte så avlångt, utan det är som ett kryss. Nej, men jag säger det alltså. Ja. Öppet. Vad då för kors, eller? Får jag se? Ja, jag la den i cancer. Jag kilar bort och kollar. Är det något jag känner igen? Nej, det har jag inte sett innan. Alltså det är alltså bara en sten med ett kryss i. Det är inte någon så här mina eller liknande. För så fall har jag ju koll. Det ser ut som en helt vanlig sten som någon har de har väldigt noggranna att karva in det här. Känner jag igen det från den här... Så att det inte är slarvigt, och det är rätt djupt inkarvat också. Det är någon som verkligen brytt sig om det här. Att karva in ett plus eller ett kryss i. Och det är ett fint inkarvat, det är inte så här slarvigt heller. Påminner om det här jag såg in i kyrkan? Nej, inte alls. Ni bybor här. Jag uppfattade inte era namn, så förlåt mig. Skinskatterberg? Vet ni var det ligger? Ja. Ja, österut? Söderut? Det är österut härifrån. Rakt öster? Har ni en karta så kanske vi skulle kunna peka ut den? Jane, du har kartan. Nej, visa inte våran hemliga karta. Den har ju trupp, alltså skärp er. Jag har ingen karta, jag tänkte inte visa någon karta. Har vi någon annan karta? Nej, det är den kartan ni har. Ja, det är om du kan vika den så att de inte ser truppmarkeringar. Vik den, Jane. det är liksom... Det är ju en truppförflyttningskartan som är inritat på den, så att det är rätt mycket pilar och grejer, men... Jag visar en sån här liten klick till slut. Ja, det blir nog svårt att hitta det här när jag bara ser den lilla utvalda delen.
Menar ni på fullaste allvar att ni inte har en enda karta i hela byn som vi kan prata kring? Det är ett bibliotek där borta. Finns väl en atlasbok kanske? Alltså, Ja, det kan ni gå in och titta. Ni kan ju gå in och titta i biblioteket ifall ni hittar. Det är så långt. Annars tror jag inte det är så farligt. Alltså, jag tror inte de kommer förstå vår karta. Vi visar inte en hemlighetsstämplad karta för de här civilisterna, okej? Rita i sanden eller någonting. Gör någonting bara. Det går väl att kommunicera på annat sätt. Folk har kommunicerat med infödingar sedan Christopher Columbus kom och upptäckte Amerika. Det ska vi väl klara av att ta reda på var Skinnskatberg ligger. Kom igen nu. Fixar det, Drew. Jag tror på dig. Jane, vi kanske ska gå bort till biblioteket och kolla efter en kartbok. Det är väldigt långt dit. Det är därför vi har hutten. Ja, kan vi åka i den? Ja, men då, schysst. Shotgun! Ja, du får köra. Men alltså, den står ju och blir lagad. Den kan ni inte köra. Okej. Fuck. Goddamn. De lagar ju den. Nej, det verkar inte som vi kan gå här. Det blir ingen karta. Var det inte så att du kunde mecka också, Henry? Lite grann. Men det står här ute så börjar det börjar dra rätt. Så att han inte gör någon helt plötsligt så börjar det dra väldigt kallt förbi och vina rätt mycket här utanför kyrkan. Det verkar bli storm också. Vilken storm! Det kan vi inte gå ut i stormen. Jane. Ja. Vi kommer behöva bättre skyddsmasker allihopa. Kan du lösa det på något sätt? Hur menar du lösa det? Du verkar ju vara experten. På skyddsmasker? Skyddskläder, skyddsmasker. Du är väl utbildad? Ja, inte i skapa skyddsdräkter. Okej. Jag kan gå in och snacka med dem så kan jag se vad jag kan deala fram. Men har ni grejer som jag kan deala med så kan jag liksom... Jag har en snicker. Typ, en snicker är skitbra. Jag kan ta en snicker. K-pist. Ska jag deala bort en k-pist? Ja, det gör det. Det kan du behöva. En k-pist, en snickers. Finns det något mer som jag kan dela med? Så. Ja, ni säger det inför oss, eller vadå? Det står ju samling framför er här. Jag trodde att ni pratade på vägen, men ni är alltså här och pratar. Ja. Det var ju så långt till biblioteket. Jag trodde att vi var ute åtminstone vid cancer. För... Ja, det kanske vi är. Cancer är ju här ute på kyrkan, tänker jag. Ja, jag tänker att står på kamp i alla fall. Det lämnas ju inte ut några vapen till de här tjommarna. Jag har inte sagt, men de har lite skumma tecken där inne. Jag tror inte vi kommer kunna stanna här i natt. De kommer käka upp oss i så fall. Va? Ja, de har jättekonstiga tecken där inne. Det är därför jag ville att de skulle laga hummen direkt så att vi kan ge oss av fort som satan. Vad är det för tecken? Det var något stort tecken. Ja, kan du beskriva, Daniel? Ja, det är, stort menar jag, så här stort. Det är järncirklar så här. De går ihop och går isär där nere. Det är någon slags sekt. Och det hänger sådana, ser ni, när han nämner det så hänger det ute på ovanför dörrarna här. Så hänger det sådana också. Jag är inte säker på att det var the bad guys som vi jagade bort från biblioteket, om jag ska vara ärlig. Klart de var bad guys, de sköt ju. Det var någon mer som sköt det. De sköt först. Men jag kan gå in och snacka med dem alltså. Det är lite min grej. Jag kan snacka med dem. Men det kan Gör det. Men gilla inte bort någon vapen till och bara. Okej, men då har jag har snickers. Har vi något mer då? Ska se vad vi har. Konservburk eller? Vänta. Men de är ju tacksamhetsskuld till oss. Så jag tänker att du har ju lite över. Ja, men det är lite smörjmedel kan man säga. Och ett järnrör har jag.
Ja, nej, men det tar vi med. Jag kan följa med dig, Jane. Jag har viss utbildning i vissa övertalningstekniker. Medan de går in, Daniel, så försöker jag att koppla upp min radio, eller våra radio, jag tror att det var en gemensam gear, och anropa vänner. Så jag ställer mig längst bak i bilen och fepplar med den och anropar. Han mekanikern här säger att det har sprungit läck. Det ser när han säger också. Det har runnit bensin längs vägen här. Igen? Fan, det måste vi täta på något sätt. Jag vet inte vad jag kan se om jag kan hitta någonting att täta med här. Nej, men ja. Vad hade de med sitt vad heter det? Det var någon verkstad de sa att den brunnit ner. Var var den någonstans? Jag frågar du det? Ja. Var var er verkstad någonstans? Det är i mitten av stan här, så finns det en verkstad. Nej, men jag spankulerar väl bort här kanske? Ser inte lite, är det logiskt? Det kanske är mer logiskt att det är här uppe i utkanten här. Vi kan ta den som är längst upp här. Den byggnaden, att det är en verkstad, för det står en bil utanför också. Ja. Nej, men jag går in och spanar lite i den här gamla verkstaden då. Se om jag hittar något som kan användas där. Slå ett par spanarslag där. Vi får se om vi hittar en bättre. Under tiden ni ska gå in i kyrkan här. Ja. Så, jag har slagit ett par där. Ni har något så här riktigt konstigt ljud inför kyrkan. Det låter som någon gråter samtidigt som sliter loss bitar av kött. Hur låter det? Nej, alltså när man drar isär kött så här. Hör du det där? Ja. Jag går in och tittar. Det är låst eller stängd den här dagen. Ni kan inte öppna den till själva hussalen. Är det folk i... Jaha, just det. Kika igenom nyckelhålet. Det är nog ingen nyckelhål, det är så här barrikaderad med en planka. Så Hallå! Jag hör någon! Det är inte huvuddörren är det inte, utan det är till själva huvudsalen. Aha! Är det någon person mer än oss där vi är nu? Ja, det är mekanikern och så är det en till som står vaggar så här. Ja, han är vid bilen och så står det en till vid sidan av. Vad är det som händer här? Ja, jag håller på att laga bilen, säger han mekanikern. Ja, men vad är det för ljud? Vilka ljud? Jag har ingen ljud. Nej. Jag lyssnar då. Nej, det är ingen ljud. Dirtman här också. This is Dirtman. I'm looking for... han håller på med radio. Alltså, du gör ingenting. Om det inte är någon ljud där och det inte är någon där, du gör ingenting att jag tar mitt vapen, skjuter upp låset och stormar in. Det är inget lås som sagt. Sparkar in. Dunk, säger du. Men då gör inte det någonting, säger jag till mekanikern. För då är det ingen där. Det är tomt. Jaha, du gör okej. Nej, men de behöver sova nu. Vilka är de? Du hör ju inget. Men de som är i kyrkan. Jag kollar igen om det går att öppna dörren. Jag dunsar lite, men det är som är reglat på baksidan där. Men... Ja, Okej. Ja, men vi går in i kyrkan då, så försöker vi dela lite info kring det här. Vad de är för några nissar. Var det inte kyrkan ni försökte ta in i, va? Eller vad var ni? Ja, det är ni i kyrkan i förmaket där. Jaha! Ja, SL4. Eller vad man kallar det för.
Ja, eller vapenstugan. När man hänger av jackor och sånt också. Ja, just det, precis. Det var mot själva huvudkyrkan där ljuden kom ifrån. Liksom. Ja, precis. Flytta era gubbar så att vi ser vad ni gör. Nej, men alltså, vad är det som händer där? Vad gör de? Jag fattar inte. Flyttar du också till... Ska vi göra guns blazing eller ska vi bara inte göra det? Jag tror inte vi... Finns det någon annan dörr här inne eller? Ja, det finns ju toalett och så här vid sidan av. Okej. Och så finns det något rum vid sidan om här också. Brukar det finnas av kyrkan. Vänta lite, bro. Har ni tur så finns det rum upp till... Ja, just det. Till oilen och sånt. Ja, trappa upp här, ja. Ja, men inte här. Jag tänker att Jane står och kollar om det finns en trappa upp. Det finns det nog här uppe. Så, ja. Jag ska gå in på toa. Finns det toapapper eller? Och... Men den dörren är stängd. Toan? Var det öppna toa? Öppna toan? Ja. Ja. Så att jag min toa där. Ja, vad sa du? Jag bara, vänta lite bror, säger jag. Och så går jag in och låser och så passar på att gå på toaletten. Ja, det var bra. Ja. Finns det toapapper? Nej, det har de inte kvar. Nej, inte så här. Nej, men det är ändå en toalett. Det är bättre än skogen. Nej, och sen är jag klar. Går jag ut. Nej, clearat. Ja, det är clearat. Det tar ett tag för dig att gå på toa. Vad gör de andra under tiden? Jag var här uppe och spanade lite grann i gamla verkstaden. Jag fick en lyckad. Tyckte du fick någon lyckad alls? Men Ja, du sa slå ett par slag. Det gjorde jag. Jag slog 2. Första slaget. Nej, men då tar det ett längre tid för dig. Ja. Då har du inte hittat något igen. Det är sönderbrända ducktape-rullar och sånt där uppe. Hur går det för mig i radioandet då? Får jag någon kontakt? Det får jag slå. Det finns det. För det är väldigt skumt det där ljudet. Du börjar höra ryska. Det är 2 stycken ryska som pratar med varandra. En konversation får du in faktiskt. Jag trycker inte på sändknappen utan försöker lyssna lite och så försöker jag se om någon är i närheten. Är det bara mekaniken och någon annan tjomme eller? Det är bara mekanikern, precis. Ja, precis. Ja. Kan ni... kan någon av er ryska? Nej. Svenska, danska, norska. Finns det någon i byn som kan ryska? Nej, inte vad jag vet, nej. Ja, men tänk nu. Nej. Kriget står på spel. Ja, nej. Men det låter upprörda på radion, den ena rösten. Och den andra låter barskare. Nej, du har inte det. Nej, okej. Vad fan är Henry? Var är Jane? Var är Drew? Gubbemumlar. Gubbmuttra. Ja. Du, Henry, du hittar till slut någonting som kanske skulle... Ja, det är ett ställe som inte är helt uppbränd, som i någon låda. Någon silvertejp där som du kan temporärt fixa det här. Slå ett täckroll. Om inte du ska förlita dig på den här mekanikern. Jag vill övervaka där så jag slår ett... Ja, men det är lugnt du täpper till det här. Det droppar inte längre. Jag vet inte om jag kör iväg eller gör något åt allt som är som in på marken. Eller. Det är ett spår efter en bil med bensin. Eller diesel eller vad det går på. Ja, det är klart att vi flyttar från bilen för om det är en stor pöl där så vill det är en rätt stor pöl. Ja, då flyttar vi bilen. Typ dit. Men de där 2 tjommarna, Jane och Drew, är ju ute och smyger så att vi avvaktar. Och ni letade efter ingångar eller vad var det? Ja, men vi försöker kolla in i fönster. Ja, de är ju barrikaderade fönstren är det ju. Men det är sådana symboler ovanför varje fönster också. Är det bara kors eller pinnar eller är det svärd? Det är järn verkar det vara. Rätt grovhugget. Om jag visar en bild på det. De ser ut så här. Så där. Ser du?
Ja, där är han. Va? Ja, konstig symbol. Okej. Men vi försöker spana in genom fönster här. Ja, det är plankor för fönstren. Går det inte att slita loss än? Men ni håller på att mäckla med det där. Jag tror vi måste runda av ändå. Så att Ja, jag har givit Vare den här sig gruppen. vad du vill eller inte, Jane, så är du med oss nu. Ja, men det... Jag är lite osäker på om du verkligen vill det här eller inte. Drew har ändå verkat sig rätt okej än så länge. Henry är rätt schysst också, bara att han är jävligt trigger-happy. Ja, jag tycker att Jane behöver lite ost i sitt wine. Jag saknar wine bara. Jag behöver mer wine. Tror jag inte, det har du gott om. Jag ska slänga mina EP. That's it. Då får vi börja med att hitta någon så läger och sova nästa gång då. Ja. Ja, först ska vi se vad de här kannibalerna gör för någonting. Till Skinscatterburg. Skinscatterburg. Det är ingen som frågar varför han letar efter Skinscatterburg. Han vill bara se det för det låter så roligt förmodligen. Ja. Men tack hörni. Ja, tack själv. Tack själv. Så bra. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.